Nu har vi avslutat en fantastisk helg med en massa blåskvintettfantaster. Det har spelats blåskvintett på musikaliska i varenda vrå. Och det har tutats, fraserats, artikulerats på ett sätt som gör mig rörd. Och vi avslutade förstås med en konsert på stora scenen där alla fick visa upp vad de har jobbat med. Och så förstås spelar vi lite serenadensemble som stor orkester. Vi avslutade med Händels vattenmusik. Fest var det.